Grymt! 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 Nej, nu kommer jag inte ihåg. Garanterat intro. Tjena allihopa och varmt välkomna ska ni vara tillbaks till kanalen. Och idag så är jag här med mamman Jontes HD. Jontes 4K blir det snart. Jag ska Jontes skaffa utrustning för allt 4K så börjar Jontes understreck 4K. Första gaming-youtuber med endast 4K. Nej, det kommer nog vara lite för dyrt för mig faktiskt. Så bra går inte YouTube. Men Jonathan, vad är det vi ska göra idag hade vi tänkt? Vi ska först och främst öppna packs. Och utifrån de packsen så ska vi bygga en draft. Och vi får förstöra för varandra olika mycket, desto bättre packs vi får. Va? Exakt. Och mer specifikt så kommer vi köra att vi ska köra en draft. Och i den draften så kommer vi båda personer få tre positioner där vi ska välja åt den andra vad den tar. Så vi till exempel vill säga att jag ska åt Jonathan ta striker, högerytter och målvakt. Då när han tar de spelarna så ska han säga liksom nummer 1 till 1-5 och så tar jag den. Då säger jag till exempel 1 och så har du typ någon skit där. Så bara ja, bra, ta 1:an. Så förstör jag fan. Exakt. Eller så har du jättetur och så är det Messi liksom. Det kan ju vara så också. Och det är alltså han som bestämmer vilka positioner han väljer åt mig. Och precis, tvärtom. Så ni kommer märka, ni förstår. Men, vi kommer lägga till en liten bonus. Så som innan innan så har vi båda tre positioner. Men vad fan sa du där? Jag pratar snabbt. Det är så här i vissa dina videos, man hör inte vad du säger, bara. Och så fortsätter du prata som att man fattar vad du sa. Men ingen bara såhär, vad fan sa han där? Jag hör vad jag säger. Som jag sa innan så har vi båda tre positioner. Nej, som vi ska få förstöra för den andra. Säg bara vi har tre packs, det är så bättre packs vi får. Ni kommer fatta när vi drar in i videon. Nu tar jag upp den första pack. Bam. Får man border down så får jag välja till spelare. Nu måste vi komma igång med videon här. Varje vi har border i första. Vi har två borders. Okej, okay, Tyskland, CDM. Kedira 85 rated. Den är sjuk. Jävlar. Får jag berätta vad borders innebär nu? En border är i alla fall ett val till man får. Så nu har han, fick du två borders så. Ja. Då är han alltså uppe i fem positioner han får välja nu åt mig. Yep. Och nu går jag in i min första. Japp. Yep. Och jag kommer få ett platt pack, det är bara så. Platt pack. Nej. En border dock. Och det är Portugal. Jag vill inte se den. Ska vi öppna samtidigt? Yes. 1, 2, 3. Border. Alltså jag har ingen packlack. Jag har ingen packlack. Det är som att IE bara hoppat över mitt konto när de gav ut packlack. Ja, du ris. 83 rated. Var det bara en? Bara en. Så du är uppe i 6 spelare och jag har 4. Så får jag en till. Då är det ju kört för lite. Då är det kört för mig. Då tar jag mitt sista pack då. Vi kör samtidigt eller? Ja. 3, 2, 1, 5. Yes. 2 stycken! Ja, så får jag en, alltså det här är sjukt. Vem är här? Fan, så är det inte ens Fellaini. Jag trodde jag fick Fellaini, helvete. Rabiot och Chesney. Så 8 får jag välja dig eller? Ja, jag får välja 5. På 3 pack fick jag alltså 2 borders. Och då är borders 81 plus. Okej, okay, köp inträde. Ja. Och jag antar att jag får ta formationen först. Ja, okej, okay, vi köper man får välja formation då. För annars vet jag inte vilka positioner du ska ta liksom. Det här går in i min. Ska vi köra kapten också? Kapten får man välja själv eller? Eller får man... Nej, det är väl du som får välja vilka. Okej, men då väljer jag att jag får välja din kapten. Vänta, jag ska tänka... Okej, ja. Men vänta, vilken formation har du? Så jag kan sänka sig alla redan innan. Jag har formationen 4-3-3. Den med 3 centimeters. Höger, vänster, ytter. Men då väljer jag en av dina positioner i alla fall. Och det är ju kapten. Okej. Jag tänker också välja din kapten. Okej. Så att jag har mina kaptener framför mig nu. Jag tar din 3. Det gör rätt i, för du missade Messi och Ronaldo. Och jag får bara ner. Ja,
Varsågod. Ja, ge mig bara nummer 5 då för dig. Ja, den är ändå bra. Den Bele. Jag hade alla mina kaptener på skit. Ah, ja, men jag väljer dina 2 centimeters också. Då har jag 3 val. Och så tar jag striker, mittback. Har jag gjort tillräckligt många då? Ja, vi kan annars bara ta en i taget. Så ser vi sen. Okej, okay, får jag ta min vänster striker? Nej, det var båda strikers när jag skulle ha dem. Ah, båda också? Ja, så börja med din striker då. Och så ska jag också ta min striker, eller väljer du min striker? Ja, ah, jag tar min striker. Ja, då kör jag fram min striker här då. Och då tar jag 1-5. 3 på dig. Farfan. Vad får jag då? Du får nummer 1. Okej, okay, Lacazette. Jag hade Cavani, ja, men... Lacazette är ändå bra. Han funkar. Premier League Europea, tänkte jag säga, Europa. Ja. Jag kör... eller vill du ha min högerytter? Jag vill ha en högerytter. Och jag, ja, då tar jag din andra striker också. Ja. Du får nummer 1 igen. Du är säker? Ja. All right. Det var inte jävla bra. Du får nummer 2. Vasquez. Får jag ta center offensiv? Ja, center offensiv kan du välja själv. Yes. Ska jag välja min center mitt själv också då? Eller? Okej, okay, tack! Tack! Fan! Rui Costa, den går in fint. Okej, okay, men vilken position får jag välja själv då? Utav... Ja, utav center mitt vänster inte. Okej, okay, ja, men då tar jag min center mitt här. Mm, vänster. Och den här var helt jävla värmlös. För jag tar vi min... kör vänster lite poäng också. Du kan ta en högerback eller vänsterback. Jaha, okay. Hur många val har du på mig? Alltså? 8. Och jag får ta ytterbackar. Jag har båda ytterbackarna för dig. Sweet. Då får du välja min centimeter. Nummer 4. Ja, den är bra, Gomez. Nu har du valt 4, eller valt 4 av mina. Vi tar en mittback på en gång så att jag blir av med dina val eller vad man säger. Ska jag ta en mittback också då? För då är mina. Ja, gör det. Yes. Du har egentligen bara en som inte är bra här. Så se till då tar jag han, nummer 2. Ja, men den är bra. Alltså den är ändå klart. Den är ändå i ro. Ja. Du ska ta nummer 5. Tack, det var faktiskt det bästa valet. Glitch. Fan. All right, men då har jag tagit all dina. Du har valt 4 och ska hoppas. Ja, då har alla kvar. Ja, då börjar du med bara ta en position så väljer jag. Yes. 2. Okej, okay, funkar absolut. Nästa val får du ta nummer 5. Snälla byt. Alltså bara snälla på riktigt. Alltså du, ta 4. Nej, jag... Jo, men snälla ta 4. Nej. Men det är Fellaini på 4. Nej, jag vill inte ha in Fellaini. Guardado. Jag hade Modric, Checo, Nainggolan. Och jag får och Fellaini och jag får Guardado. Ja, skitsamma. Ge mig nummer 1 som helst. Ja, Chris Smalling funkar. Och målvakt. Ja, det här är aldrig nummer 5. Ah, Pickford. Ja, ah, hur ser laget nu då? I rating och så. Jag är inte riktigt klar än. Okej. Okay. Jag har 79 i betyg. Eller 79 i kemi och 82 i betyg. Okej, okay, jag har 76 i kemi och 83 i betyg. Utan att byta någonting. Ja, jag har inte heller bytt. Okej, okay, all right. Då fortsätter vi på bänken då. Jag börjar på reserver. Oh! Oh, yes, vänta. Yes, fan. Yes. Jag har Messi, men han funkar inte riktigt. Jag får ta in gästen. Ah, nej, det är inte så farligt i helgen. Oh, Nakata. Mertens. Jag har fått Messi 3 picks i rad nu, så jag tar Messi. Nice. Okej, okay, sista spelaren nu, målvakten. Sen ska jag börja leka runt. Och jag känner ändå att det här kan bli ganska bra faktiskt, om jag ska vara helt ärlig. Måste ha en bra mittback nu. Oh, den... Ja, fast frågan... Jo, men vi tar den. Den där är riktigt nice ju.
Nej, det här är väl då, det här är väl det bästa jag kan göra på så fall. Okej, jag har mitt lag här nu. Jag behöver en tränare så för att få det. Alltså jag tror fan du kommer vinna det här alltså. Du tror det? Jag är inte så säker alltså. Ja, vi får köra tränare nu då. Så. Ska vi ta tränare nu då? Ja. Okej, kom igen, ge mig rätt tränare nu. Åh nej. Det där är så nära. Yes. Nu är det bara sista, om jag kanske möjligtvis kan höja den ett snäpp till. Åh, det där är ju asnice. Så. Oj nej, tråkig gå in i en match. Yes, det där är viktigt. Okej, den höjs inte, men det kan vara så ändå. Den här sidan. Jag gick plus typ 13 kemi av tränaren. Va? Ja. Vad fan? Okej, ja, men då har du säkert vunnit. Nej, jag är klar. Jag kan inte göra bättre. Har du 100 kemi? Jag har 100 kemi. Vilket betyg har du då? 85. Yes! Yes! Fan vad viktigt! Jag kollade först på en annan tränare från Europa och då gav det inte. Men jag fick Yashin som målvakt. Och så fick jag ryska tränaren som gjorde att han fick 10 kemi. Som gjorde att jag fick 100 och inte 99. Hade du förlorat om det var 99 eller? Ja, då hade vi fått samma. Jag fick 86 i betyg. Oh. Men! Det var allt för den här videon. Vi har gjort en ganska rolig video på Jonathans kanal också, så den finns säkert i beskrivningen. Jontes 4K. Absolut. Så tack för att ni kollat. Om ni är nya till kanalen så glöm inte bort att prenumerera. Så får ni bara tack för att ni kollat. Hej då. Hej.